Bagge, du kan ju söka till huset fullt av hundar. Då kan du söka till lilla huset på prärien. Vad heter du? Var kommer du ifrån? Och hur gammal är du? Jag heter André. Kommer från Uppsala i 17 år. Vad har du för musikaliska förebilder? Bruno Mars. Bruno Mars. Och du tänkte köra en låt av honom? Bob Marley. Bob Marley? Ja. Oh, det är bra. Ja. Vad tänkte du köra för låt då? Reggae blandat med Från och med du. Okej, spännande. Kör igång. Yes. Yes, I'm bright and I'm brighter than Broadway. Yeah, yeah, whoa, whoa, oh. I said remix, store eating food, store all I steal. Vitaminuts and vitamin. Till up then your fucking head and the cross out and the din. The hardest slutet på morgonfilm. Från och med du, från och med du. Jag blir aldrig densamma som förut. Soliga ljus spinner aldrig ut. Och i din fot har ingenting förändras utom just på din. För bröver ditt namn, det står ett namn till. Ja! Fy fan! Tack så mycket, tack. Vad grym, vilken jävla presence. Tack, tack. Perfekt rytm. Och så när du kompar, sätter du kompar på. Jag är en sucker för rytmen. Alltså det är bara, du kommer in och bara visar vad skåpet ska stå. Ingen snack. Din röst är ju enormt ball. Det, jag älskar såna här röster man sätter på radio, så vet man exakt vem det är som sjunger. Och det har du. Jag kan säga så här att du sjöng precis såna låtar som jag inte gillar. Och det spelar ändå ingen roll. Och då är du grymt bra. Jag går fram till dig, för det här förtjänar det. Det gör jag, brinner för det här permanent. Aldrig förstående naturligt. Sådär ja, bra jobbat. Som på allt skit som har hänt. Det är min tur nu. Tiden har vänt. Åh, jag önskar att jag var honom. Vilket liv jag skulle ha framför mig då. Skål på det. Då skulle du få ligga. Kanske det. Är du glad? Ja, jag är glad, jag är glad. Ja, det är bra. Ja. Bra. Vem är den första du ringer till och berättar att du har gått vidare? Mamma. Ja, det är bra. Ring mamma. Hälsa från mig. Hälsa. Hjärtligt välkommen till Idol. Tack, tack. Ha det bra, André. Tack. Ja.